Ja, jag heter alltså Stefan, kommer från regionarkivet och ska ta de första 25 minuterna eller så här. Och så ska jag lämna över till Mattias sedan. Och det jag ska göra är att presentera de här riktlinjerna som regionstyrelsen för Västra Götalandsregionen har fastställt, men som vi tror fungerar bra även för institutioner med annan huvudman. Vi hörde ju det igår att Digisam får användning för dem på nationell nivå, och det är vi ju förstås otroligt glada över. Det är resultatet av 7 års arbete nu som jag själv och andra har gjort här i regionen. Det har varit Västarvet, Kultur i Väst, vi har med oss, vi har haft användning av mycket jurister från regionen, från Gärde Västlav advokatbyrå, från Sveriges kommuner och landsting. Så äras de som äras bör här. Målet är att så mycket som möjligt ska vara tillgängligt för så många som möjligt. Att vi ska kunna tillämpa lagens regler och ändå uppfylla vårt uppdrag att tillgängliggöra kulturarvet och att komma förbi den här osäkerheten som har hindrat oss att fullfölja det här uppdraget rätt länge. Och nu har ni alla fått den här i er konferenspåse, så jag ska inte stå här och läsa innantill, utan jag ska köra några exempel. Bedöma ett foto och en bok med hjälp av de här riktlinjerna. Och nu vet jag att några av er har hört mig göra detta förut, så ni får härmed uppdraget att kolla så att jag säger samma sak den här gången. Så jag inte står här och hittar på. Riktlinjerna börjar med 4 olika frågor som är till för att man ska kunna ställa till ett material, ett alster man har framför sig, för att kunna avgöra vad det har för upphovsrättslig status, vad man helt enkelt får göra med det. Första frågan är detta överhuvudtaget ett verk i lagens mening? Skyddas detta av upphovsrättslagen? Och där har vi gått på vad som står i den här luntan, kommentaren till upphovsrättslagen. Där man säger så här, att så kallad verkshöjd bygger på individuell andligt skapande verksamhet. Vilket är så pass luddigt att man går vidare till att säga att alstret måste ha en viss individuell särprägel och vara i någon mån unikt. Fortfarande väldigt luddigt, men det bygger alltså på personligt skapande i alla fall, vilket är en ganska viktig poäng med tanke på att det har funnits försök de senaste åren att göra upphovsrättslagen till ett rent investeringsskydd. Har man lagt mycket pengar på någonting och mycket möda, så ska man ha upphovsrätt, vilket alltså inte är det som lagen säger, och det har varit en del rättsfall där domstolar också har sagt att det är just det personliga skapandet som det är fråga om. Men hur ska vi då kunna avgöra, när vi sitter med till exempel boken här, hur ska vi kunna avgöra ifall det är verkshöjd eller inte? Den här kommentaren talar om att amatörbilder skulle vara exkluderade. Det kanske hjälper lite grann om det är liksom något skakig bild från ett kafferep eller så, men det är inget som säger att inte amatörer skulle kunna ägna sig åt personligt skapande. Det bästa vi har kommit på är att fråga oss ifall det skulle se annorlunda ut om någon annan hade skapat det här verket. Om man hade släppt lös en annan fotograf här med samma utrustning och samma kompetens, hade det blivit exakt samma bild? Troligen inte, för det, man kan ju tänka sig att man hellre hade velat fokusera på mannen i båten till exempel. Någon slags grodperspektiv över de här stenarna. Det finns oerhörda olika möjligheter för konstnärligt uttryck. Jämför med den här bilden. Också en fantastiskt bra bild. Hemvärnsdamer ute på övning någon gång på 50-talet tror jag att det är. Men det är inte så att man har bett dem att stå i speciella poser. De får nästan stå så här ifall de ska få plats i bilden. Det är inte så att de har fått en lövruska vara att vifta med eller någonting sånt. Det är anonym skogsbakgrund de har på sig, de kläder de hade på sig på den här övningen. Så det finns, här är mer för att visa hur det såg ut. Och det krävs fortfarande teknisk skicklighet för att göra det. Men det är svårt att säga att det är fråga om konstnärligt personligt skapande.
som ni märker, det blir inte någon knivskarp gräns utav detta. Men det blir ändå en gräns, och med tanke på att för många ABM-institutioner är det nog snarast såna här bilder som man har. Kanske inte om man är ett konstmuseum, men i de flesta fall så är det snarast bilder som visar hur någonting ser ut som man har. Och det finns en viss poäng i att trycka på att de då inte har verkshöjd. Sen kan de ha skydd i alla fall. Men det kommer vi till i nästa fråga. På första frågan ska också sägas då med boken. Om vi använder samma metod på den, blir det då fråga om ett verk? Ja, det kan man nog tro. Hade man givit olika författare uppdrag att skriva, säg, utrymningsinstruktioner i händelse av brand, hade man förmodligen fått ganska snarlika texter. Här är det fråga om äventyr på franska landsbygden, romantiska berättelser till och med. Och med ett sånt ämne kan man nog tänka sig att det blir väldigt olika texter för olika författare. Utan tvekan verkshöjd, så båda de här exemplen går vidare. Kanske inte helt förvånande, för det hade varit dumt att göra sig av med exempel redan på första frågan. Så vi är då framme på fråga två, som är huruvida det här upphovsrättsliga skyddet som de tydligen har fortfarande gäller. Där är ju så här, grundregeln att det är 70 år efter skaparens dödsår som skyddstiden går ut. Och i ena fallet här är fotografen Arthur Nilsson som avled 1988. Så är det ett bra tag kvar innan den skyddstiden går ut. Och i fallet med boken då, där borde ju där Ludvig den 14:s tid, det borde ju vara ganska bra marginal, eller hur? Men ni ser förstås alla problemet där. Vi sitter ju inte med originaltexten, utan vi sitter med en översättning som i sig är skyddad. Och översättaren lever fortfarande. Så det blir med andra ord ett bra tag att vänta, även innan vi kan använda den här boken fritt. Men observera det att hade vi suttit med den franska originaltexten, så hade det inte varit några större problem. För där är det verkligen god marginal sedan de här 70 åren tog slut. Och så var det ju det där som jag pratade om med det här fotot. Det finns nämligen specialregler för vissa sorters material, bland annat bilder, där det inte spelar någon roll med verkshöjden. Är bilden tagen efter 1 januari 69 så har den skydd i 50 år. Oavsett. Däremot, utan verkshöjd och före 69 så är den fri. Så den här är från 50-talet och kan därmed användas till exempel i föredrag på det här sättet. Och riktlinjerna talar lite grann om även om filminspelning och ljudinspelning och så, men jag ska inte dröja vid detta. Utan istället gå vidare till fråga tre. Och där, nu har vi alltså kommit fram till det att både fotot och boken har alltså skydd. Skyddet gäller fortfarande. Vem är det då som har de här rättigheterna som tydligen finns? Och där blir det ju då visst detektivarbete. Arthur Nilsson avled som sagt 1988. Det vanliga hade varit att hans ättlingar skulle ta över rättigheterna, men nu hade han inte några ättlingar. Då hade det vanliga varit att Allmänna arvsfonden skulle få dem. Men Arthur Nilsson skrev ett testamente och testamenterade hela sin konstnärliga kvarlåtenskap inklusive rättigheter till Göteborgs stadsarkiv. Och 10 år efter hans död så gick stadsarkivet upp i regionarkivet för Västra Götalandsregionen och Göteborgs stad, som alltså idag sitter på de här rättigheterna. Och när vi då redan har varit inne på detta att institutioner kan ha rättigheter, så blir det ju inte så förvånande att böcker är det, blir det förlag som sitter på rättigheterna till. Det krävs ju att man har rätt att ge ut boken, trycka upp den, sälja den till allmänheten.
I det här fallet är faktiskt förlaget Regionarkivet för Västra Götalandsregionen och Göteborgs stad. En misstänksam person kunde nu börja ana var det här föredraget har skrivits någonstans. Men det är förstås ren slump alltihop. Så där blir det mindre detektivarbete. I det här fallet räcker att se vem som har givit ut boken. Och riktlinjerna går sedan vidare lite grann här med den här biten att om man tar in en privat samling att det gäller att skriva ett ordentligt gåvobrev så att man inte bara får äganderätt utan även upphovsrätt så att man inte sitter där med material som man visserligen äger men inte får göra någonting med. Men inte heller detta ska jag ta upp tid med utan jag går vidare till den sista frågan i den här kvartetten. Fråga nummer 4. Vi vet att de här verken är verk, det vill säga de är skyddade. Vi vet att skyddstiden fortfarande löper och vi har till och med tagit reda på vem som sitter på rättigheterna. Vad får man då göra med de här verken? Skulle man i det här fallen råka vara regionarkivet så ser det ganska så ljust ut i och med att man då har rättigheterna. Eller i alla fall många av dem. För jag märker det att nu pratar jag om rättigheter som att det var bara en homogen klump. Det finns förstås olika rättigheter. Jag skulle misstänka att om man har en ljudbok av greven av så till exempel så får man höra med Beata Losman. För jag har svårt att tänka mig att arkivet tänkte på det på 90-talet när den här kom ut. Att även tillskansa sig ljudboksrättigheterna. Men i de flesta fall, om man sitter på rättigheterna här, så är det bara att köra på. Man måste förstås ange upphovsperson. Man får inte kränka honom eller henne genom användandet. Och det här kan ju vara en kränkning i sig. Vi beskär bilden för vi var bara intresserade av de här två personerna. Och konstnären, fotografen, som visserligen är död i det här fallet, men om han nu inte hade varit det, kan ju då tycka att det här är en fruktansvärd stympning av verket. Poängen var ju kontrasten mellan ljus och skugga, de stora havsvidderna och så vidare. Så det där beror lite grann på vad man har för avtal och vad bruket är på området där man rör sig. Huruvida det är ändringen är en kränkning i sig. Men om vi nu inte har rättigheterna då, en situation som vi ofta sitter i när vi håller på med kulturarv, då lämnar lagstiftaren i alla fall lite luckor till oss. Vi kan ta analoga kopior. Till exempel med hjälp av upphovsrättslagen paragraf 16, en oerhört snårigt skriven paragraf, men statliga och kommunala arkivmyndigheter, vetenskapliga bibliotek och fackbibliotek som drivs av det allmänna samt folkbibliotek. För bevarande, komplettering och forskning och utlämnande av vad som inte bör lånas ut i original kan man då få ta kopia. Och det kan ju vara bra ibland. Det finns en viss mängdgräns där också så att det inte hela nationalencyklopedin, men dock. Allmänna handlingar, förstås. Det här undantaget som numera finns, sekretess för upphovsrättligt skyddat material, är så smalt att om man skulle råka ut för det någon gång så bör man nog springa ut och köpa en trisslott. För då är det något på gång med sannolikheten. Men i 99 fall av 100 allmänna handlingar, offentlighetsprincipen övertrumfar förstås upphovsrätten. Till slut kopiering för privat bruk. I liten skala och av tillgängliggjorda verk. Så inte heller för privat bruk får vi ta hela nationalencyklopedin. Och dessutom inte, säg, privata opublicerade brevsamlingar. Om man nu skulle vara arkivarie och ha sådana i sitt arkiv. Och en forskare skulle vilja kopiera de här breven. Så får de alltså inte ens kopieras för privat bruk om i och med att de aldrig har tillgängliggjorts för allmänheten. Om de nu har verkshöjd, vill säga. Så där, jag förmodar att lagstiftaren då tänker sig att
arkivarien ska sitta och se att här använder brevförfattaren en kiasm i beskrivningen av moster Agdas kafferep. Det skulle kunna vara verkshöjd detta. Detta är nog inte helt anpassat för arkivförhållanden, men sådan är lagen. Så långt papperskopiorna. Ofta vill vi ju nu för tiden digitalisera även här allmänna handlingar, privat bruk med samma begränsningar. Och någon kanske undrar varför jag inte har med paragraf 16 även där, i och med att även den lämnar en möjlighet för digitalisering. Men det förutsätter avtalslicens som jag inte har hört talas om att någon någonsin har löst. Så jag går inte närmare in på detta heller. Utan går till sist vidare på publicering. Vi vill tillgängliggöra, vi vill lägga ut detta på nätet eller publicera i en bok eller vad det kan vara. Och har vi då inte rättigheterna så måste vi få tillstånd från den som har rättigheterna. Där finns ingen pardon. Däremot förstås ifall det är en brukare som kommer till institutionen och vill publicera så bör brukaren undersöka detta med tillstånd så att institutionen har mest ansvar för att lämna ut materialet lagligt. Men här kommer vi ju då till pudelns kärna. Om vi inte vet vem som har rättigheterna, om vi hittar ett foto nere i ett magasin, en fantastiskt bra bild som man gärna skulle vilja tillgängliggöra för allmänheten. På baksidan står Kalle Pettersson 1954. Bilden är på en häst och vi tror inte att hästen är Kalle Pettersson. Så möjligen är detta namnet på fotografen. Vi kan ju i alla fall hoppas att så är fallet. Hur ska vi då kunna hitta Kalle? Eller snarare hans efterlevande, om det nu var 54. Samma sak ifall vi hittade en fantastisk liten pamflett från 20-talet. Författaren hette tydligen Kalle Pettersson, men förlaget som gav ut den här eller tryckte den och alla andra har försvunnit för länge sedan. Vi hittar inga spår. Hur ska detta fungera? Ska vi då behöva låta detta ligga i magasinen trots att vi vill tillgängliggöra det och trots att alla politiska nivåer säger att vi ska tillgängliggöra kulturarvet? Nej, säger nu någon. För den 1 november får vi förmodligen en lagändring som ger möjlighet till att lösa avtalslicens så att vi kan betala en upphovsrättsorganisation för rätten att publicera Kalle Petterssons foto och sen blir det upp till organisationen att betala Petterssons efterlevande. Jo, det kan hända att det blir bra. Åtminstone den avtalslicensen som nu föreslås för arkiv och bibliotek är behäftad med något av ett problem skulle jag säga, eftersom det är just offentliggjort material den gäller. Betalar man sin licens så får man tillgängliggöra det som är offentliggjort. Problemet är ju att vi inte vet någonting om materialet och huruvida något är offentliggjort någon gång på 50-talet eller inte är ju ofta det som är, det är oftast lättare att, tycker jag i alla fall, att få reda på vem skaparen är, än ifall skaparen någon gång har publicerat verket. Så det är lite grann att vi får rätt att tillgängliggöra okända verk förutsatt att vi har detaljerad kunskap om dem. Men jag ska inte måla fan på väggen allt för mycket här. Det finns ju även öppning för en generell avtalslicens och vi vet ännu inte hur de här avtalen kommer att se ut och så vidare. Så vi håller tummarna för att detta blir bra. Men fram till november så säger i alla fall Västra Götalandsregionen att situationen vi har här är att tekniken har sprungit ifrån lagstiftningen. Och fram till att lagstiftningen kommer åtminstone hjälpligt i kapp så kan man knappast fullfölja ABM-sektorns uppdrag utan att ta vissa små risker. Aldrig dumma risker, men små risker. Till exempel skulle det här verket ha tillkommit före år 1900, då säger riktlinjerna det att vi antar att skyddstiden har löpt ut. Kan det vara en 10-åring som har fått en barnteckning publicerad
i en tidning någonstans och sedan levt till han eller hon var 90 och så vidare. Och de efterlevande dessutom känner igen farfars fars barnteckning och så vidare och så vidare. Möjligen finns den risken, men den är så pass liten att den bör tas när alternativet är att istället låta materialet agera hyllvärmare. Är det inte före 1900 så har vi ju den här metoden som ni nog känner igen allihop. Riksantikvarieämbetets fritt framrapport talade om den. EU-kommissionen har pratat om den. Vi undersöker så gott vi någonsin kan Kalle Petterssons foto. Vi dokumenterar efterforskningarna väldigt ordentligt. På regionarkivet använder vi diarieförda tjänsteanteckningar. Det finns säkert andra bra varianter. Men där man kan se att vi pratat med den och den personen, sökt de här databaserna, tittat i de här uppslagsböckerna. Kan vi hitta rättighetshavaren så är ju allting som det ska. Då kan vi börja förhandla om rättigheterna. I annat fall publicerar vi i alla fall, men med en portalskrivning där det står: vi har försökt hitta rättighetshavaren, vi har inte lyckats, hör av dig om du har mer information. Och sedan så ser man till att det finns ordentliga kontaktvägar, telefonnummer, mejladresser som den som eventuellt har mer information direkt kan komma i kontakt med rätt person. Och också beredskap för att till exempel plocka ner en bild från en hemsida på ett ögonblicksvarsel om nu någon skulle invända mot publiceringen. Och det finns ju inga garantier. Den lilla risken kvarstår, men den är så pass liten att den som sagt bör tas, säger i alla fall jag och Västra Götalandsregionen genom riktlinjerna. Och ett exempel på detta, jo, jag ska säga det också innan jag hastar vidare, att det man förhoppningsvis inte riskerar om man har gjort det här är ju skadestånd. Man kan visa att man har gjort precis allting för att göra rätt för sig. Däremot så kan man ju få betala användaravgift. Om man faktiskt har använt ett verk så är det ju helt schysst att man då, om rättighetshavaren skulle dyka upp, faktiskt betalar användaravgift för det. Så innan man använder den här metoden så kan det vara bra att undersöka lite var en rimlig användaravgift ligger, så att det inte kommer som en chock. Ett exempel på detta är den här boken som ni har sett skymta förbi några gånger igår, för föredragshållarna får den som present. Göteborg inom ritningar 2, som vi gav ut på regionarkivet i höstas. Där var det just det handlar om, arkitektur under 1900-talet. Så det är ju mycket, många ritningar, många teckningar som fortfarande är skyddade. I vissa fall kunde vi hävda att det är Göteborgs stad som äger rättigheterna. Och i andra fall fick vi då sätta oss med telefon och med e-mail och försöka hitta rätt person. Ibland gick det och det var aldrig något problem att få publicera materialet. I vissa fall har vi inte lyckats, så det finns här på första bladet just en sån här portalskrivning att hör av er ifall ni har mer information. Hittills har ingen gjort det, men de är hemskt välkomna att höra av sig. Som i andra ord, riktlinjerna här har först ett kapitel om hur man ska kunna avgöra det alster man sitter med, vad det har för skydd och vad man får göra. Ett kapitel om att vad man ska göra när man inte vet, när man har de här så kallade föräldralösa verken. Men det är en trestegsraket detta, så när man väl vet vad man får göra och vad man kan ta sig till om man inte vet, så kommer det tredje kapitel där vi rekommenderar att man lägger ut så mycket man någonsin kan under fri licens, så att faktiskt allmänheten som har i många fall betalat för skapande och bevarande av verk faktiskt också, att skattebetalarna faktiskt får tillgång till verken via fri licens. Och det är där som jag kallar upp Mattias Klang, som kan detta med fria licenser på sina fem fingrar.
Ja, hej. Kul att vara här. Jag är Mattias Klang och är, när jag inte är här, så är jag forskare på Göteborgs universitet och på högskolan i Borås. Bibliotekshögskolan till och med. Jag brukar ha två olika ämnesområden som jag håller på med. Och det ena är... det gick inte bra. Det ena är den spännande världen av upphovsrättslicenser, eller egentligen generellt licenser. Det vill säga alla de här små licenserna som ni inte vill läsa, men alla har gått med på. För ni, alla som är med i Facebook har naturligtvis läst de här 6-8 sidorna som handlar om integritetsskydd, eller hur? Yes, det är klart ni har gjort det. För ni ska aldrig gå med på någonting som ni inte har läst. And we're there. Tack så mycket. Så det sitter jag hemma och myser med på kvällarna. Och den andra delen av mitt liv, det är att hålla på med sociala medier och hur de förändrar våra liv. Och på fritiden, i den mån jag har någonting kvar, så håller jag på med upphovsrättslicenser. I en väldigt begränsad värld. Men jag ska inte sucka så högt. Så, det jag ska prata om idag är lite snabbt kring då upphovsrätt och det har vi redan tagit, och sen så går vi in i själva licensieringen. Mycket av det här kanske ni kan bara nicka med, men jag börjar med naturligtvis med det här då. Att den moderna upphovsrätten i Sverige, den kommer naturligtvis genom en hel del idéer och normer kring hur tekniken fungerar. Och tekniken på 50-talet, det var pappersbaserat. Alternativt så var det massmedia, det var så kontrollerade av en viss organisation. Gärna statlig organisation som bestämde så här får det förekomma, så här får det inte förekomma. Så fanns det privata som tidningar som bestämde det här får förekomma. Så det fanns en homogen uppfattning av vad som kunde och inte kunde ske. Och det är ganska kul, för innan man kommer in i upphovsrättsdiskussionen så tänker man, jo men så här, människor som förläggare och tidningsägare, de vet ju allt om upphovsrätt. Men det är inte det de vet, för de har gjort det här liksom av hävd. Det här är så här det funkat. Det är jättekul, men det är klart, vi har ju gått vidare och det första stora steget var digitalisering. Och digitalisering i sig är en magisk sak som jag försöker förklara för mina studenter som tittar på mig som är dum i huvudet. För det är självklart att allting är digitalt. Och så försöker jag att man, det kom från det här och nu har vi det här. Så jag säger, whatever. Men när det blir en grundförutsättning så börjar vi agera på lite olika sätt. Men nästa steg som måste till som gör det här, att det här blir ännu mer intressant. Därför kanske vi står här idag. Det vill jag koppla till min andra forskningsdel. Det var det här som är sociala medier. Och jag brukar lägga upp det här. Så brukar jag gå in på olika saker. Hur de har förändrat oss. För vår teknik förändrar hur vi beter oss. Jag brukar lite raljerande säga att Wordfeud förändrade 2010. Förändrade min bild på manlighet överhuvudtaget. Alltså 2009, som jag gick på en pub, så satt jag hemma och spelade Alphapet. Jag tror inte det har gått så väldigt bra om jag ska liksom hitta en partner den kvällen. Men 2010, en kort stund, några månader, så kan man säga så här, 72 poäng. Och folk tyckte det var coolt. Nu är det så att om du säger 72 poäng så är det fortfarande ingen som tycker det är coolt längre. Vi går tillbaka. Men en kort stund där så förändras bilden på manlighet. Det var helt okej att säga 72 poäng. För vi tog någonting tråkigt och så satte vi upp på en skärm. Varför berättar jag det här för er? Jo, det här har ju skapat en viss del av förväntningar. Förutsättning. Vi förväntar, alla de här slides kommer finnas förresten uppe sen. Förväntningar på hur vi ska bete oss och hur vi ska förväntas att andra ska bete sig mot oss. Två saker som skedde samtidigt för mig under 90-talet, eller för ganska många andra också. Det var internet. Och de tog bort köerna på Systembolaget. Och jag vet inte varför de här... men för mig får jag ha ihop de här två sakerna. Just på grund av att när vi fick internet så förväntade att allting skulle finnas till när vi ville ha det. Och då blir det ohållbart att köa. Naturligtvis, de här två sakerna hänger inte ihop alls. Men våra förväntningar på att saker ska finnas tillgängliga för oss när vi vill ha dem, de kommer tack vare att många andra saker i livet fungerar som vi ska ha dem. Jag ville få reda på hur mycket pengar jag var skyldig i CSN. Alltså bortsett från en förmögenhet så ville jag veta den exakta beloppet. Och jag loggade upp, jag ringde, det gick inte att ringa CSN. Internet, ja! Nej, systemet var nere. För just i årsskiftet då måste de göra en uppdatering. Men det är just i årsskiftet vi får ta reda på hur mycket pengar vi är skyldiga dem, eller hur? Så det var helt...
Men varför var jag frustrerad? Jag var frustrerad för jag förväntade mig en viss resultat som inte de gav. En sån enkel sak, offentlig handling. Om ni ringer CSN och frågar hur mycket pengar är Mattias skyldig, så berättar de det för er. Men varför kan jag inte ha en lista med hur mycket pengar är skyldig? Jag vill bara se beloppet. Nej. Okej, ja. De här förväntningarna, varför jag tjatar om dem? Jo, det är för att när vi kommer då till arkiv och myndigheter och museer och överhuvudtaget så men jag vill klicka på mina saker. Jag vill kunna se, jag vill ha mer information. Wikipedia, tack Wikipedia, väldigt bra. Men Wikipedia kan inte vara bättre än en stor finansierad museum som har funnits i 100 år. De svenska arkiven innehåller all svensk kultur. Men om jag inte kommer åt dem så finns de inte. De bästa forskningsartiklarna som vi använder, alla ärevördiga, dyra forskningsjournalerna. Jättebra. Men om man inte kommer åt dem på nätet så slutar vi läsa dem. Och det spelar ingen roll. Det blir en prestigesak, inte en verklighet. Så för att bli en verklighet så måste vi göra saker. För vi måste gå med folks förväntningar och följa folks beteende. Och där kommer då Creative Commons in i bilden. Eller ja, egentligen kan jag säga så här. Där kommer fria licenser med i bilden. Men när det gäller upphovsrättsskyddat material så kan jag dela upp världen i 2 delar. Det ena är programvara. Och då hamnar vi bland de riktigt roliga nördarna. Då kan vi prata GPL och andra roliga licenser där. Och det ska ni slippa idag. De är jättespännande och jättelånga och fascinerande. Men när vi kommer då till det, inte programvara, det vill säga själva innehållet. Då finns det en viss... Det förändras. Men just nu så finns det kanske 4 stora licenser. Men det klart dominerande licenssystemet som är känd över hela världen. Som används av alla, inom citationstecken. Det är Creative Commons. Den har blivit norm. Så därför tjatar jag om den. Den grundläggande idén med upphovsrätten är att du får inte göra någonting utan att be om lov. Så finns det vissa så här små undantag, vi har citaträtten och så finns det vissa material som inte är upphovsrättsskyddad. Men egentligen så får du inte göra någonting utan att be om lov. Det är det som är huvudsaken. Vi har skapat en ensamrätt till upphovsmannen och därför måste du be om lov. Creative Commons ändrar på det, vi vänder på det. Du får göra vad du vill med all material som är licensierad. Men det finns 4 begränsningar. Och de här 4 begränsningarna kan varieras på olika sätt så man får 6 olika licenser. Och begränsningen, vi kör lite snabbt, det är erkännande. Man brukar använda som att checka symboler. Det är lite förvirrande för vi har både symboler och bokstäver och hela ord. Men ja, det är inte så förvirrande i verkligheten som det ser ut. Men först i början säger man, varför har vi så olika symboler? Ja, det är många viljor som ska vara med. Erkännande. Du får göra vad du vill med den här produkten. Men du måste erkänna upphovsmannen. Du måste säga var det kommer ifrån. Mattias Klang skapar den här PowerPoint som jag har tagit den och förstört. Helt okej. Inga bearbetningar. Jag kan sälja produkter som har den här symbolen. Jag kan fildela dem. Jag kan dela ut dem gratis till studenter. Jag kan sätta dem i en kopiator och kopiera hur mycket jag vill. Jag kan printa, jag kan göra vad som. Men jag får inte bearbeta. Det är klart, bearbeta. Vad är bearbeta? Vi hade redan den diskussionen. Kan jag ta, om jag printar ut en PowerPoint till en digital fil då, till en pappersfil, är det en bearbetning? Och då är det så att när vi pratar om de här produkterna så har vi en grundidé att en bearbetning, en filbyte eller en formatbyte är inte nödvändigtvis en bearbetning. Men det är en antagande. En bearbetning är att man bearbetar själva saken i sig. Det är som en musikstycke som ändrar vi musikstycket. Och då vet jag också, de som är musiknördar, jag har inget problem med att gå från lossless till MP3. Och då finns det vissa musikmänniskor som tycker att jag har just hedat. Precis. För det är självklart en stor bearbetning i verket. Och resten av världen säger nej, det är inte. Vi hör ingen skillnad. Så inga bearbetningar i sak i grund. Icke-kommersiell. Om du ser den symbolen så innebär att du får bearbeta. Du får ge bort det gratis. Du får lägga in det, använda det i undervisning. Du får massor med saker. Du får inte sälja verket. Du ska inte tjäna pengar på någon annans verk. Tjäna pengar. Vad innebär det? Om jag har den symbolen på mina slides, kan jag ta betalt för mina slides? Nej, det kan jag inte.
Men jag kan, eller förlåt, det är inte, ja, men jag kan ta betalt för min tid. Så det är olika saker. Jag kan ge bort min material gratis och ta betalt för min tid. Det är inga problem. Men jag får inte sälja själva innehållet om du har så här symbol. Jag kan inte ta en bild som har den här symbolen och lägga in det i en kommersiell tidning. Hur kan jag ta en, sån bild, en bild med en sån symbol och lägga in det i Metro som en gratistidning? Nja, egentligen inte. För där är gratis en väldigt vag begrepp. De tjänar ju pengar på reklam. Men om vi säger så att det solklara fallet att sälja här produkten, sälja produkten, det är solklart. Till gråzonen är reklamfinansierade tidningar som ges bort gratis. Någonstans mår vi en punkt där det här blir svårt, men egentligen så är det ganska enkelt. Undvik om ni inte är osäkra. Den sista symbolen är oj, tack så mycket, share like. Så här, seniliteten kommer tidigt idag. Share like, det innebär dela lika, dela på samma villkor. Det vill säga, om ni har fått en produkt och ni har bearbetat produkten för att ha rätt att bearbeta den, men så står det en sån symbol, det innebär att ni måste ge vidare er delade produkt, alltså den nya produkten, under samma villkor som ni själv fick den. Så andra människor, nästa generation av människor, ska kunna göra samma sak som du själv. De här symbolerna blir 6 licenser. Och högst upp då har vi den enklaste licensen, erkännande. Gör vad ni vill, erkänn upphovsmannen. Och någonstans i mitten där ska vi säga, vi tar näst längst ner, så vi erkännande, icke-kommersiell, ställa lika. Det innebär att jag kan ta en musikstycke, jag kan förstöra den totalt genom att lägga till min vackra sångröst. Och jag kan då inte sälja den, men jag kan ge bort den. Och ger jag bort den så måste jag, eller fildelar den, och då måste jag lägga samma villkor som den ursprungliga. Så någon annan kan förstöra mitt, förhoppningsvis mästerverk, genom att lägga på sin fula röst. Ni förstår? Cirka? Ja. Det finns liksom olika idéer kring de här sakerna, varför man ska göra dem och varför man inte ska göra dem. Jag har... Det finns en ganska stark kultur av schyssta människor. Och det brukar vara sharing is caring och så här flummiga begrepp. Och ja, till viss del så ska då människor vara altruistiska, sharing is caring. Och framförallt statens, alltså de olika myndigheterna som är kulturbevarande, ska naturligtvis finnas där. För vi bryr oss, vi vill dela. Men jag tycker det är så flummigt. Jag menar på att det är lönsamt att dela med sig av sitt material. Men jag menar, det är bra att tänka de här termerna. Och vad jag menar med detta är att vi kommer från en situation där vi kom från en situation där information, kunskap, kulturella produkter var sällsynta. Det fanns en begränsad mängd. Den var väldigt stor, men den var fortfarande begränsad. Därför kan man ha något liksom som en bibliotek. Biblioteket hade tillgång till alla böckerna. Jag gick till biblioteket och de gav mig tillgång till böckerna. Men i en värld där du har en oändlig mängd material, då är det lite jobbigt. Då måste man säga att du tänker lite annorlunda. Så alltså i en så här total värld av brus, där allting hörs, så måste man sticka ut. Och jag brukar använda ganska enkla exempel som jag tycker är väldigt talande. Det här är en av mina favoritexempel. Det är Carl Kurmans bild, som Riksantikvarieämbetet la ut för ungefär, ja, nu är det snart 4 år, men 3,5 år sedan. Det här är en fotografi som är över 100 år gammal. Upphovsrätten har gått ut, vi behöver inte diskutera den. Den har legat i en arkiv i hur många år? Jag vet inte hur många människor kan ha sett den, men visst, han tar en bild, Carl tog en bild. Han visade den för sina kompisar. Han kanske till och med hade en utställning och halva Stockholm kom och tittade på den. Nej, det gjorde de inte naturligtvis, det gör inte på utställningar. Man visar det för kompisar. Och sen så småningom så hamnar den i en fotoalbum, kanske. Och sen så hamnar den i arkiv. Vad tror ni? Har 100 människor sett den här bilden? 1,000 människor sett den här bilden? Vi säger 4,000 människor. Det är många människor. 3,5, den digitaliserades, naturligtvis. Inte hände så mycket med det. Men så lades den ut på nätet. Och på 3,5 år, 40,000 människor som har tittat på den. Alltså det här är ju att göra någonting relevant. Det är att ta någonting som är borta, som är dött, alltså som inte finns. Och göra den verklig, och göra den att den finns igen.
Det kan vi också göra liksom, om vi ska motivera olika saker inför våra budgetar, så är det alltid kul att säga, jo, 40 000 nya besökare. Mm. Men inte berätta sanningen hela tiden. Men det är någonting, att det här 40 000 betyder någonting. Men vad det betyder, det får vi tolka in på olika sätt. Och det finns naturligtvis andra siffror här som vi har. 1300 människor som har gjort den till favorit. Det är 180 kommentarer. Och så ingår den i olika grupper och sätts. Och 180 kommentarer är också ganska mycket. Även om de flesta är snygg bild. Men det finns också kommentarer som jag tycker är väldigt kul. My father came from Sweden. Om ni någonsin har åkt till USA så är det jättekul att man träffar ett svenska ättlingar. My grandmother came from Sweden, therefore I am Swedish. Och så säger man så här, have you ever been back? No. Men då blir det här helt plötsligt en del i en kontext. Och det roliga med Carl Kuhlmans bilder var några bilder som de inte visste var de kom, var bilden var tagen ifrån. Bilder som var, ja, vackra bilder, men de inte visste var. De la ut dem på nätet, de frågade var kommer bilden ifrån, och de hittade var bilden togs från. Det gick ganska snabbt att få den informationen. Det här är arkiv och stora saker. Men jag också var råkat ut för det här. Så här personlig saga då. Jag lägger ut mina slides på Slideshare. Den här kommer hamna på Slideshare. En av mina slides blev helt plötsligt galet populär. Jag vet inte varför. 66 000 träffar. Det betyder ingenting för en akademiker om det är 66 000 människor som har klickat på den här. Men när jag snackar med min chef så säger jag, jo, men jag är en populär föreläsare. 66 000 människor klickar på den. Det betyder ingenting. Men det är en viss betydelse ändå. Jättekul. På den mindre nivån så kan vi säga så här. Det här är en fotografi som jag tog för länge, länge sedan. Vet du det här? Utanför Saronskyrkan, den butiken där. Så ja. Jättesöt hund. Ja. Jag fick ett mejl några år senare. Där en kvinna i USA som aldrig har träffat har tagit den här bilden och målat den i akryl. Och sålt den. Jag tycker det är synd att hon tog bort regelsträngen. Jag tycker att hon gjorde bilden. Och jag blir så här, vad jag menar är det här är, återigen, det har ingen betydelse. Jo, men det gör ju det. Alltså, se, mina verk finns i en kontext. Jag rör mig till andra kontext. Att dela med sig gratis och säga använd, varsågod, kommer tillbaka. Naturligtvis i vanliga fall så är det bara en sak som gör mig glad och så glömmer man det. Men som föreläsare kan du använda det här och det blir ännu roligare. Okej, okay, lite snabbt. Hur man licensierar. Om ni har material och vill licensiera, om ni har eget material eller om ni har arkivets material eller biblioteksmaterial, vad som helst, så kan ni gå till Creative Commons hemsida. Och då ställs ni inför några frågor. Och som jurist kan jag säga att man ska alltid vara försiktig när frågorna ser enkla ut. Men det är tre enkla frågor. Det finns inga enkla frågor. Alla frågor är svåra egentligen. Men ja, tillåt kommersiell användning av verket. Ja, nej. Ha, ja, nej, ja, nej, ja, nej. Svåra frågor. Tillåt bearbetning av verket. Ja, nej. Och dela lika den i mitten. Och så finns det en massa annat material man kan lägga till. Och det finns mycket material man kan lägga till. Man kan lägga till massa metadata som hjälper hela databasen så att det blir mer sökbart. Man kan skapa olika metoder för att när folk lånar material som ni har lagt ut och digitaliserat och lagt ut så kommer de kunna klippa ut och även ha med eran data. Man kan ha länkar tillbaka in i era databaser. Men i grund och botten så är inte Creative Commons till för att hjälpa till med detta. Men det är klart, om ni skapar ett system där de sa, men klicka här om ni vill använda den här bilden så får ni bilden och all metadata också. Så gör folk det. Folk vill dela med sig på ett schysst sätt. När man har valt de här svaren på de här frågorna, som jag egentligen inte kan berätta vilka som är rätt svar och fel svar, för det beror på stationen, så kommer det att metadata. Och den här metadatan kan man klistra in och använda. Det är det enklaste, kortaste beskrivningen. Vill ni ha mer information så finns det en massa olika skrifter. Det ploppar upp nya hela tiden. Jag skrev en för länge sedan. Min favorit är faktiskt Skolverkets fortfarande. En liten broschyr, två sidor broschyr. Som innehåller så här roliga saker. Nej, inte honom, men det här. Där man kan liksom följa, ja, nej, jag vill detta, jag vill inte detta. Och så går man vidare. Jättekul. Det är alltid kul med så här, så man kan följa en liten schema. Det känns som att man har fått lösning på alltihopa, tycker jag.
Ja, vad händer? Och det händer problem. Det finns problem som jag inte har lösningar till. Men det här Creative Commons har prövats i rätten 5 gånger på olika sätt. Och de 5 gångerna, varje gång har domstolen följt att ja, men Creative... Spännande. De 5 gångerna har domstolen följt att ja, Creative Commons gäller. Det funkar. Det är bra. Det är okej. Okay. Det har inte varit centralt varje gång. Men de har bekräftat att systemet fungerar. Och den fungerar. Det finns ingen anledning att det inte ska fungera. Problemet uppstår att när människor, privatpersoner eller andra personer gör fel eller fuskar eller inte bryr sig. Problemet är att det här har egentligen ingenting med Creative Commons att göra, för det här kan vi göra även utan licenser. Ni kan ha full upphovsrätt och ni kan hålla på med DRM och alltihopa och någon kommer stjäla er material. Det går in under kategorin shit happens. Men det här exempel är jag då, som jag har en kollega som Kristina Alexandersson. Jätteduktig tjej, hon går och tar bilder på sina kloner och Star Wars-figurer. Och jag tar bilder på kaffekoppar och tänkte att då skulle jag göra en hommage. Hon hade liksom lagt en H där, så det inte en hommage. Och så såg den här bilden och så la jag upp det på min flicka och folk blev skitförbannade. Kristina skrattade så hon grät. Men folk blev skitförbannade. Kristina använde det här under föreläsningar. Och hennes elever och andra hon pratade med sig. Oh, Mattias snodde bilden. Och jag tänkte, men hallå. Men ja, rent formellt så snodde jag bilden. Ja. Men jag kommer från en kultur där vi ska göra sånt. Och jag känner Kristina. Men rent formellt så är det upphovsrättsintrång och så bara stänker om det. Ja, mina favoriter brukar i och för sig inte vara de här, så här sakerna. Mina favoriter brukar vara när massmedia gör fel. Min favorit är Svenska Dagbladet för några år sedan. Som har bild och så under bilden så är det källa internet. Men gud, jag ska bara gå och hämta den bilden. Vänta lite. Så att, och det är fel sker på massa olika ställen. En av mina favoritfel, det är min egen universitet. Det är kul om det är egen organisation gör fel, eller hur? Ni minns kanske inte detta. Men för några år sedan så kom Göteborgs universitet ut med den här reklamskylten på spårvagnarna. Ni kan kanske inte se den. För att verksjuristen på Göteborgs universitet ägnar en helg i vagnhallarna på att plocka bort den. Men jag hann först. Jag stal en sån skylt. Och det är här jag är stolt. Jag stal en reklamskylt från spårvagnen. Det var väldigt pinsamt när jag gjorde det. Men, och så tog jag den här bilden och så skickade jag till verksjuristen. Och då hon ägnade helgen och tog bort alla andra skyltar. Det var jättekul. Och jag lever i en kontext där det här sker. Så en kompis till mig gjorde så här. Upphovsrättsintrång, självklart. Men det är så vi gör. Och frågan om vad är allvarligt och inte allvarligt. Ja, bland vänner kan man göra så här. Men man ska inte göra så här bland myndigheter, kanske. Nej, kanske inte. Bäst att inte göra det. Det blir fel. Ja, vi ska ha lite frågestöd. Så jag ska bara peka på lite att i slutet på den här presentationen så finns det platser där man kan leta efter mer material. Audio, bilder. Oh, det finns hur mycket bilder som helst. Det finns ingen anledning att ha tråkiga bilder på slides. Eller rättare sagt, det kanske finns en bra anledning att ha tråkiga bilder på slides, för det tar alldeles för lång tid. Det är sånt som jag brukar titta efter audio, så brukar jag hamna på sites som Jamendo. Och ska bara... Har ni någonsin varit på internet och ska bara? Ja. 4 timmar senare, 2 på natten, så lyssnar man på japansk fusion jazz. Why? Because it's there. Texter naturligtvis. Wikipedia är den största, tycker jag. Ja, videos här. Ja, tack så mycket.